God morgon! Idag är en fantastisk dag. Idag ska vi åka till Prag. Är du redo? Jag har inte sovit eller något. Alltså? Nej. Jag stensamnar som vanligt. Ska vi packa ut? Ja. Nu har vi allting med oss, va? Inget glömt. Nu ska vi åka till Prag. Jag är så taggad. Nej, jag tycker inte detta ska bli skoj. Kan vi inte bila istället? Det är olika storlek på våra papper. Är du orolig, Sandra? Ja, men jag tycker... Fan, vad du stirrar. Jag blir nästan rädd. Är det så smöret att tappa pengarna fast? Ja, sen du kisar med ett ögon och stort. Ja, men förlåt, jag fick en liten tia precis innan. Ja, ah, nu går vi in. Nu går vi in. Nu går vi in. Har ni era pass med er, verkligen? Vilka pass? Era pass. Ja, ja. Ja, det är bra. Vi bor i. Jag ska ta fram min lilla Armani-väska här och titta. God. Snus! Nej, jag har ju snus. Ja, vi gick igenom checken också. Får vi ta en burköl? Eller en finöl kanske? Nu dricker vi bara finöl. Är du hungrig? Vi ska äta vatten, humle, jäst. Det ska vi äta. Ska vi ta något att äta och dricka nu eller? Ja, det är 14. Vi ska till höger ut. Prag. Så obekväm. Prag. Snart så kommer jag vara som jag tror. Vad sa du? Snart kommer jag vara lugn. Ja. Ja, jag med, men vi kommer på andra flyget tror jag. Då kan jag inte hamna fel. Så det är liksom bara... Tror du du hade försvunnit redan? Ja, jag blev lite orolig, men fast jag telefonen så får ni bort. Hur är det för att vara Va? Nej, men alltså, båda är inte det jag till mig menar. Jaha, jag har inte riktat mig till dig. Jag vet inte Vad sa de då? Hon bara, nej, är du huvudet eller? Det är det ingen gjort innan. Du är inte för länge, eller? Så är det. Ja. Jävla bust i Prag. Ah. Jag är så taggad för detta. Det är så roligt. Det är våran plan. Jag har ingen idé att freaka här nu, för att det är det vi ska gå på. Vänta lite, du kan få se min fina. Jag kanske har. Det är jättebra väder. Ja. Nu är vi nära. På Prelleplan. Prelleplan. Propellermotorer är faktiskt säkrare än jättemotorer. För att det finns inga fåglar som kan flyga in i turbinen. Varför? För att det är en timmes flygresa. Vi kommer flyga ett stort plan på en hem. Känns bra det här. Nej, jag mår illa. Jag vill inte prata med Vi skulle tagit en sexa jäger. Det där är walk in the park. Jag känner ju nu. Nej, men jag vill inte höra. Vi kan inte spå raklång här innan. Det är egentligen för hönstransport det här. Kan ni sluta? Det är pinsamt för de andra. Jag får nästan lite kvar som vi, känner jag. Jag kissar det. Ja. Jag har fyra på rollen här där på varje sida då. Känns det bra? Aldrig mått bättre. Sandra, du ser också avslappnad ut. Här ska vi. Det är coolt att det står thanks for sharing. Thank you.
bye. Skulle åka buss. Hej, så här, vi hoppade av flyget. Vi har ingen aning vart vi ska. Är du orolig, Peter? Inte det minsta. Kan ni er oroliga? Var jag hemma på måndag? Var du hemma på måndag? Då vi igenom säkerhetskontroll nummer 2. Och de kollade drogtest i min väska. Och jag gick ju igenom givetvis. Då har vi nästa plan. Det är ingen propellerplan. Det är ju roligt om det är ett ännu mindre plan. Ja. Jag tror att det kommer gå jättebra. Det är ju inget propellerplan. Det är ju inte det. Nu säger du det bara att det kommer vara det. Nej, men jag såg det uppe. Det är inget sånt. Det är sånt där. Hur kan du veta när vi ska sätta på en buss? Peter, berätta. Nu ska jag berätta. Hur är det? Jet Engine står det här. Ja, stod det på den? Jajamän. Nej. Den är våra jävlar. Den är så. Det verkar som att vi kan ha dem här då. Är det? Det är två gentlemän som tar Anna och Sandra sittplatser så de får komma och sätta sig med oss. Snälla de var. Det här var ju fantastiskt. And do you know my two best friends? Jimmy, Jackie, Johnny. Vad sa han? Jimmy, Jackie, Johnny, han vill bli bjuden på ett bit. Ja. Vi är redo. Vi är redo. Den sista landningen. Sen är vi nere. Känns det bra? Peter, känns det bra? Jag är så taggad att komma ner till Prag. Jag ska åka till Prag. Det gick bra? Nu skriker de på dig. Så. Så. Är vi nöjda? Ja. Så då, älskling. Då går vi. Thank you. Bye bye. Bye bye. Oh. Var det sista, älskling? Nu är vi ute. Så nu ska vi stanna utanför. Hitta en taxi någonstans och komma till hotellet. Därifrån komma ut och bara käka, dricka öl och ha det jävligt gott. Yeah, hotel Suris in Sokolovska. I know it. Sokolovska. Hotel Juris in Prago. Hotel Juris in Sokolovska. Sokolovska, okej. Okej? Mhm. Hur känns det nu då? Ja. Så, how long? 17. Ja, det är 40 minuter. Minuter. 40? 17 kilometer. Ja. 17 kilometer? Men det är ju en storstad. Ja. Tur vi tog taxi. Ja. 40 minuter? Jag får ta av mig här sen. This is 11. Could you ask them? No, this but it's yours in. Yours and yeah. Yours. Yep, yep. It's the okay. Same. Okay. Yeah. Thank you, sir. You're welcome. Hur känns det då? Nu är vi ju riktigt jäkla nära alltså. Nu är vi nära kan man säga. Nu är vi nära hotellet. Det är lite déjà vu-känsla här. Jag har stått här skitfull för några år sedan. Ja, jag och Anna har ju aldrig varit innan, men Peter har varit där. Så har Sandra varit där innan? Nej, det var jag så. Så då är vi tre nya och en gammel. En gammel. En som gammel. Ja. Oh, nu ska vi byta om. Ska vi ha shorts? Ja, kjol. Det är lite skandik-känsla. Ja.
220 hade vi. 126 här, ja. 220, här har vi. Det är väldigt fast, får man ändå säga. Det var gött. Ha? Ja, det är som Peter sa, det är som ett Scandic-hotell ungefär. Ja, ska vi se det. Det ja. Ja, nu gör vi i ordning oss. Och så går vi ut sen. Anna? Mm. Ja. Vart är vi på väg nu då? I torget. Torget. Det gamla fina torget. Det gamla fina torget. Och ta en öl, lite snacks, lite gött. Ja, skål på er. Vad gött. En liten baconsallad. Det är inte dumt. En liten glasöl. Ja, nu sitter vi på ytterligare en utservering. Vi var bara 30 meter längre bort. Och drack mycket av det. 4 öl, 5 öl. Man lever som det är lite olika. Vi dricker dricker, Sandra. Tog vi bara de två? Ja, det var ju glassen här. Ja. Glass. Tre drinkar var då? Glassdrinkarna här. Plus 2 öl här. Vi har suttit ett par timmar, va? Ta vidare. Så nu ska vi sitta och äta. Och vi har tittat lite grann på lite riktiga bra XX-burgare. En plankstyrka eller något? Är vi nöjda nu, älskling? Ja. Nu ska vi tillbaka till hotellet. Nu har vi ätit och vi har druckit gott. Nu ska vi tillbaka och bara njuta. Imorgon är en ny dag. Kanske gå till det kommunistiska museet kanske. Imorgon. Ja, men det var ju där borta. Ja, det var det där. Ja. Alla stannar. Ja, det, ja, fast det var inte där det var. Det var ju en sån här billig affär. Det var en billig affär som hette Billiga. Som jag tror när vi satt och drack under 2 timmars tid så var det nog säkert utan vidare 100 pers som skulle in i den affären som var stängd av någon anledning. Min nu är vi äntligen på hotellet. Var? Din väska är min väska. Där? Ja. Och läppsylen. Och läppsylen är nog mina byxor här. Nu avslutar vi vloggen. Vi har haft supertrevlig kväll. Du har haft underbart med Anna. Mm-hmm. Mm-hmm. Så nu blir det, eftersom att vi gick upp tidigt i morse, så blir det tidigt i säng. Och imorgon så ska vi hitta på massa roliga saker. Så tack för att ni tittat. Vi syns nästa video. Är du inte redan från land så bli det och gilla och dela. Med Gud och alla människor. Så syns vi imorgon. Ha det gött. Tja. Oh, nu är det morgon. Nu ska vi gå ner och käka. Sandra och Peter, de snusar fortfarande. Nej, de är på G. Jag är så hungrig. Är du hungrig, älskling? Ja, det är lite shining. Åh, fy fan. Kommer de snart här lite, 2 små töser. Vill du ta plats vid andra? Kommer plats? Ja. Ska vi gå ner och rätta så länge då? Mm. Och fånga dagen nu då. Idag måste vi hitta på något. Hur fin är det? Vad ska vi göra? Vi gör något roligt då. Ja, men du sa ju att vi skulle vaxa benen. Ja. Nej, men det här museet eller någonting sådär, gå och titta på någonting kan ju vara lite roligt. Mm. Vi har ju våran lista, vi kan väl titta på den. Ja, just det. Vi kollar på den. Hej, är ni redo nu då? Ha? Vart tar vi vägen? Vart går vi? Nu går vi till optiken. Nu ska vi ta och köpa solbriller. Sen ska vi
gå ut och kolla på sevärdheter runt här i Prag. Praga. Ja, då går vi. Tänk om den här bilden är öppet idag. Då blir det fantastiskt. Ja. Flera hundra, nej men utan vidare 100 personer i alla fall var där igår. Som skulle in i den här affären som aldrig kom in för den var stängd. Men var inne? Nej, det undrar jag med. Vi får gå och kolla. De hade ju bra öl där vid sidan. Nu, äntligen har jag mig ett par solbriller. Slipper tjura en hel dag. Mm. Är det okej nu? Ser det bra ut? Ser det väldigt bra ut. Ser det? Ja. Ser det bra. Nu, sevärdheten. Bara som ni vet allihopa, den här resan handlar om att äta gott, dricka gott, så det är mycket öl, mycket god mat och så ska vi titta på massa olika saker. Vi har ju som sagt, förutom Peter så har vi aldrig varit i Tjeckien i Prag. Så det ska bli väldigt intressant att se de här gamla kyrkorna eller ja, allt som finns. Vi har en liten lista som vi ska gå igenom, det ska bli intressant. Så klockan är nu 11:15, så snart är det nog en förmiddagsöl kan jag tänka mig. Och sen så, ja, hit the road. Nya briller, ny caps. Nu är jag ju redo. Ha? Visst blir jag snygg? Jag köper en ny caps varannat år ungefär. Det blir bra. Ja. Nu är det burk, eller jag menar finöl. Någon tyckte detta var en bra idé. Vad sa du att detta var, Peter? Ja, gästerna som sitter med får ju trampa för att de ska gå framåt. Snålaste jävla turist. Det är gratis att åka med här. En bar. Och det är ju en bar också. Och så trampar inte alla. Han glider det här bara. Beerbike. Beerbike, ja vad häftigt. Åh oh, jävlar. Det måste vara några år gammal du. Igår var jag ganska inspirerad fortfarande på de här sopbilarna. Jag har aldrig sett något liknande. Ha? Typ kärre variant. Det är den billigare varianten utav hop on hop off city tours. Ja, så... det var det det var. Man ska sitta där och så får man dricka slattar i flaskor. Ah. Sett gräsgubben och metallgubben här nere. Får du gå och titta. Sen måste vi ha öl. Det alla har varit grymt va? Varsin sån. Vad fan var detta? Wow. Det här vill ju Bebbe se. Han håller ju alltid på att prata om bambu. Kolla här, det hade Bebbe tyckt varit jätteroligt. Hon har gått och kollat på de här olika statyerna. Ha? E.T. phone home. Kom nu då barn. Vad heter den här Scorpion? Är det Scorpion King? Vad heter den? Jajamän. Åh, häftigt. Det är ju en massa kedjor och grejer. Kugghjul. Eller hur det kan. Ja. Wow, Lamborghini. Murcielago. Är det? Ja, efter diablo. Bumblebee, kolla här lilla Bebbe. Bebbe bus. Coolt!
Den skulle du ha haft det. Alltså vilket jävla hantverk. Häftigt. Fy fan vad det måste ta tid att göra det. Det är svetskonst. Tänk bara få gå in på en skrotgård och bara, ja men jag svetsar ihop en bil. Inga dåliga konstnärer med hantverkare som vi kattar. Nej. Och här har vi brudarna. Hur känns det? Men det är så fräckt. Tänk att ha en sån här jävel. Ja, det är ju ett fjärdekul. Alltså bara lämna barnen. Nu måste vi kolla hur det går. Jag har ju exakta mått de här jävlarna. Så här är de. Jag hade ju suttit i en riktig Lamborghini. Jag har fyllt upp platt. Ja, det har inte jag gjort. Hur går det tjejer? Är detta Peter Parker? En hund, va? Peter Parker, oj. Ja. Vi har Elvis Presley. Vi har Michael Jackson. Wall-E, ja. Mini-Me. Nej, Minionerna. Wow. Katten Gustav. Jag hade velat ha haft Kalle Anka. Det är ju Ice Age, ja. Och han har sin nöt. Alltså jag är så... Alltså tänk på det, vad tid har tagit att bara gjort en sån här. Ja. Ska du ställa dig jämte där då, Peter? Vad heter han? Splinter. Splinter heter han. Splinter, ja. Just det. Vad är det? De som alltid åker på stryk. Ja, det är lite osvårt. Stålmannen. Spiderman. Wolverine. Ja, oh, helsike. Det här hade Noah, Melvin, Kevin och Bebbe hade älskat att gått här, tror jag. Titta på alla de här häftiga. Oh, så med coola. Ja, det är det ju. Den lilla dinosaurien. Ja, nu sitter jag här ännu en gång. Lite mat. Gött, Peter. Tjejer. Pasta. Gött. Och jag tog lite pizzi. Ja, det var grant. Fint som snus. Vad är detta för en affär? Flying Tiger. Sicka snygga. Är det solbriller? Ta på dem då. Peter, vart är vi nu någonstans? Jag vet inte vad det är torget heter, men det är gammelt torg. Men som med folk. Och atmosfären är ju helt annorlunda här inne jämfört med, kolla här. Jämfört med de andra ställena vi har varit på. Men kolla här har vi ju en häst och vagn. Så vackert. Så vackert. Wow. Ha? Helt fantastiskt. Jag tror att vi kommer in mot Öltorget. Det är nog här med Öltorget är, Peter. Ja. Kolla. Wow. Riktiga såna urtavlor. Och nu kommer en häst till. Får vi akta oss. Får de akta sig?
så jäkla häftigt. En höga runda morgon. Ja. Det kallas för Klocktornstorget. Det är gammalt. Klocktornstorget. Inte ett gammalt torg. Klocktornstorget. Vi har ett 600-talsmuseum. Där är Klocktornstorget då. Ja, det är Klocktornet. Tavlar ni igen, Peter? Ölcykelvagnen. Sitter de och äter sin baguette, dricker sin öl och cyklar sig framåt. Häftigt. Det är konserthuset. Wow. Jag har en hel sånt här hemma med, men aldrig i helsike så här flådigt stort mastodont. Välbevarat, fint. Nej. Eller? Ha? Vi ska gå till bron. På bron? Ja, vi ska gå till bron. Min bro. Karlsbron. Karlsbron, ja. Här har vi en metallstaty. Som sitter och röker. Som sitter och röker, ja. Ja. Han kan ju vara lättroad ibland. Får du berätta, Peter, vart är vi nu? Charles Bridge, Karlsbron. Det är bra. Nu ska vi alltså, är det en bro vi ska gå över här nu då? Mycket fin bro. Mycket fin bro. Prags mest välbesökta sevärdheter. Alltså det är så? Ja, det blir intressant. Den är otroligt gammal. Jag tror ungefär 20 år. Ian, Anna. Nej, nej, nej. Det hade jag kunnat ta på. Nej, fy. Ysch. Nej, det hade jag aldrig klarat. Nej, nej, nu går vi vidare. Ischi pyschi. Det är en gammal stad här. Det är en gammal stad här. Ja, men. Helt sjukt vad man blir turistig när man går här. Man går och frågar vad det är man. Så ska man ta kort på varenda torn. Så är det 3000 olika torn här. Så vet man inte vad som är vad. Det här är bra, men. Ska vi se om vi kan få en sån där då? Några torn. Ska vi ta här? Vi går in här och tar en liten öling. Och frågar om det finns plats bara. Ja, skål allihopa. Skål.
Wow! Vilka jävla byggnader! Ha? Helt galet! Sånt här har vi inte hemma, tjejer. Kolla! Är det granter, Peter? Ja. Nu börjar det. Nu går vi uppåt. Ser du trappstegarna där, Peter? Nu blir det workout! Men får så små rumpor, tänker han. Ja. Eller stora. Ja, men de kommer så fasta. Fasta rumpor. Ja, det är bra. Det gillar vi. Det är hur långt upp som helst. Jag möter... Vad gör han? Ja. Run, Forrest, run! Hur känns det när du har sprungit? Ja, bra. Ja. Ja, nu har vi bara några trappsteg kvar, sen är vi uppe. Ja. De här har jag alltid fascinerat över. Så otroligt. Att dessa människor kan bara stå här och kämpa flera timmar. Det är bra. Men herregud. Ja, de bara står och bara övervakar. Här, det känns nästan som Notre Dame här. Finns det någon hiss där inne? Hiss? Nej, mer trappor. Säger du, Peter? Ja. Vad ska vi göra nu? Ska vi ställa oss i kö nu? Ska vi kolla på mig igen? Har de skrot här, menar du? Ja, det har de. Ja, fantastiskt. Åh, jäklar! Mm. Kolla ut över den staden. Det är där vi var innan. Där har vi inte varit. Ja. Den nya staden där borta. Den nya delen. Nya delen är det, vet du. Jäklar. Nya delen. Gamla Prag. Ska vi bara se här och tänka vilken liten del. Typ av Stockholm vi hade sett. Där vi var. Kolla de jävla tornen. Wow. Alltså, det här är ju fan skönheten och odjuret. Jävlar vad häftigt. Nu får du berätta, Peter. Vad är det vi... Vad är detta? Vad är detta? Vad är detta? Detta är Prags slott, eller... The Castle of Prague. The Castle of Prague? Ja. Okej. Och inne här på området då så ligger en jättefin katedral. Jaha. Det är den vi ska besöka. Det är den vi ska besöka. Ja. Ja, men jag är förväntansfull. Jag tycker att detta ska bli väldigt intressant att se på. Många torn och skrot kanske? Ja, här är med skrot. Här är det med skrot. Det är bara en kopp. Allt är grönt. Wow! On the side, please! Det är fan vaktskiftet. Men jäkla sicka fönster! Man går in där. Kolla alla figurer. Dessa detaljer. Rutor. Puff. Kolla på dessa figurer. Ha? Så jäkla häftigt. Blir inte ni fascinerade utav detta? Ha? Ja, jag såg upp där. Helt fantastisk. Inte den där. Den äckliga med tungan. Han är inte leka med det. Vad sa läskning? Men änglar och demoner har väl alltid hört ut. Men på en kyrka känns konstigt ändå. Att allt sånt finns. Ska vi ta en grön star då? Ja, men titta här väl om. Ja, jag vet. Frågan är vad det är färg. Den är skit som har... Nej, det är väl sant i och för sig. Du har en grön star. Nej, jag vill ta en vanlig star då. Ska vi ta en vanlig star då? Free star. Ordinary. Not green. De började bygga på detta år 870. Sen har de byggt ut den 900. På 1100-talet uppförde de här stora jävla höga tornen. 1485 är det restaurerat. Jävla!
skojar du eller? Slottet raserades delvis i och för sig i en stor brand 1541. Hur kan det sitta istället? Ja men vad är det heter det? Nu som har brunnit? Ja i och för sig Notre Dame. Notre Dame har ju brunnit. Detta är Pragborgen är det? Ja, jajamän. Och så heter ju detta i här heter ju Beatles-katedralen. Beatles-katedralen. Häftigt. Ja, vi fick ju tag på lite öl då givetvis. Det är gött. Det är en sån resa. Ja. Oh, här var det kallt och gött. Det Det här är en never ending klappa. Grejen är såhär, jag får klaustrofobi. Jag får klaustrofobi hemma. Vi har gått 3 meter, Anna. Det här tycker jag inte om alls. Det här tycker jag inte om. Jag ska inte gå nu. Det kommer vara värt det. Jag vågar om. Då är man lite grej med sluna. Otroligt. På den här stora bron som ni ser där borta. Där gick vi innan. Och vi är så högt upp. Kollar vi ner. Så ser vi allt folk. Som små myror. Som går här nere. De trappar dem inte att leka med kan jag säga. Hur känns det älskling? Ja, det var helt slut. Wow! Kolla här, älskling. Kolla dessa torn. Det är ju helt otroligt. Vad är de gjorda? För det får ju inte plats som människa där i. Det går inte plats någonting i ett sånt torn. De små tornen där nere, de måste ju, det är ju bara för utseende. Vart? Får du ut ditt huvud här igenom kroppen? Nej. Det får jag. Får du ut ditt huvud? Det var öronen och sånt. Peter? Nej, inte riktigt fast i det ännu. Jag kommer inte loss! Vi lämnar. Klippa ner den. Ja, jag kan verkligen promota Prag känner jag. Jag säger helt otroligt fantastiskt, 10 000 gånger i timmar känner jag, men det är ju helt grymt. Fantastiskt! Det är en vacker stad, det är ju inte Europas vackraste stad. Förutom Längen då. Ja. Vi har ju församlingshemmet. Ja. Ja, församlingshemmet har... Bronkehuset har ju en fantastisk stokatur. Ja. Bronkehuset. Bronkehuset. Ja. Så slet. Stocka tur. Det här är alltså den motoriken som driver urverket på andra sidan. Det är den som gör att allting fungerar. Den här gamla mekaniken. Är det inte häftigt?
Va? Det är ju häftigt. Det är bara hålla an och gå upp och tömma soptunnan. Är det det du tänker på, Peter? Ja, nu går vi ner. Nu har vi lika många steg ner. Det blir lättare. Ha? Det blir lättare när man är mer i gruppen. Nu ska vi neråt. Räkna stegen då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är 281, 282, 283, 284, 285 steg. Var det jobbigt? Nej. Äntligen nere. Nej. Uppåt var jobbigare. Alltså det är ju, man förstår ju varför det tar sån tid att gå upp. Åh jäklar! Där uppe har vi varit 285 steg. Straight up, my friend. Straight. Det är från sista som jag gick ut. Jaha, nu stängde de grinden. Ja, men det kommer nog bara ut. Nu har de stängt porten, så att säga. Jaha, man kommer inte ut. Nej. Ja. Något att dricka, sen går vi... Färdtjänst. Färdtjänst. Men vill vi åka till hotellet eller vill vi ha färdtjänst in till... In till stan, tycker jag. Vad ska vi göra på hotellet? Alltså, skakar inte era vader? Nej. Mina vader, de bara... Så här. Det var de upp, kan jag säga. Precis så. Nej, vi kom den vägen. Fast vi går lite kraftigt. Ska vi gå ner nu då? Hela vägen. Ner för detta. Woo! Nej, nej. Det var där borta vi. Ja, vi har inte hunnit med en typ 8 trappsteg. Så hittar vi ett café. Ja. Ja, det är mysigt. Törstiga, ja. Krusevic nu då, Peter. Nu blir det Krusevic. Ja. Oj, oj, oj. Det här är en kyrkisk. Oh, fucker. Har ni druckit de här eller har de varit? Är det första gången nu? Första gången vi dricker det här, ja. Ja, det är det. Vi dricker ju en massa krusvitsströmmar. Var den inte lika vanlig då? Jo, men vi har inte gått till de stadsdelarna där de serverar krusvitsströmmar. Nej, det var snäggning. Peter? Skål, tjejen. Skål. Skål. Ja. Den här tyckte jag bra. Där och kramar den här. Vad heter den andra? Urkel. Urkel. Ja, den är måttigare. Den här var som Star och kramar. Svinbord. Det är fan inte konstigt att de gör parodier på den alltså. Jag vet inte om de vill låtsas som om Peter sitter med dem. Det var bra. Ofka ja. Juris in. Slå i vasken 11. Så. Tog vi taxi. Vem? Ja. Hej då! Yes, det är ju bil. Känner ni? Känner ni? Vad fan pratar du om? Är det fotsvett? Jävlar,
Vad gör du älskling? Luktar det? Vi sitter här nu i taxin på väg till hotellet tillbaka igen. Och det finns en viss arom av fotsvett, men det får vi ju bara gilla läget för att komma tillbaka till hotellet. Det var ju du som ville åka taxi, Anna. Nu snorklar de Vix här. Det är extra, heter det. Tuggummi. Ja, men så är det. Vill man vara fin så får man lida fin. Vill man komma hem så får man acceptera vissa saker. No sacrifice, no victory. Han har inte satt sig mellan tårar på länge. Hur går det, Peter? It's okay. Good driving. Ja, då är vi tillbaka. Det gick ju bra. Jajamän. Ändå. Tack vare, eller ja. Vad ska man säga? Tack vare Jättan Ljungröps. Helvete vad han luktar på. Det var det värsta. Ja, det var det, va? Var det värsta verkligen? Ja. Nej, men jag kände inte första andetaget. Och sen bara, du vet, jag får på spy. Man får panik. Det var ingen mål. Här är ju Billa. Kommer ni ihåg när vi igår satt ute och käka och det var en butik jämte som alla ville in? Det var Billa. Och den var stängd av någon anledning. Alla skulle in. Men nu går vi in. Det här är alltså en matbutik. Nu ska vi alltså köpa föda. Köpa lime. Ska det vara röd eller? Ja, det har ingen betydelse. Ja. Nu ska vi alltså köpa lite ingredienser för att kunna göra lite mojito. Mynta. Det är örtkryddor. Så det ska vi alltså ner och hitta bland grönsakerna. Och det är ju egentligen här. Här har vi. Ska vi hitta mynta? Är det mynta? Det är det, va? Nej, det är, nej för fan. Det är organo. Ogräs. Är det? Ogräs. Ogräs. Fan, det var ju en svensk åtminstone. Två var det. Två? Ja, vad helvete. Ja, vi handlar vidare så syns vi uppe på hotellet här med brudarna helt enkelt. Så, nu är vi på väg till Sandra och Peters rum. Älskling. Jag undrar, när ska du ta bort din lilla lapp som du har bak i nacken? Du kan få ta bort den, jag vet inte hur du sa det. Annars vet ju folk vad du har betalat för t-shirten. De ligger med varandra. Gör de det? Håll igen! Håll igen! Håll igen! I have made a table reservation. Ja. 29 o'clock. Det har jag. Det har du. Har du det? Ja, jag har bokat bord. Ska jag göra det? Va? Vart då? På den fina restaurangen. Ja. Visste ni vad den hette? Nej, men Google Maps och så. Ja. Du har en brita. Ja, jag sa det. Har vi någon sax eller någonting? Eller någonting ni kan använda? Nu har vi glas. Vi kan mita. Vi har tullamo. Och ni har lite drink. Va? Har du inga sådana? Jo. Ska vi ta de stora med nu? Ja, det är bättre. Ja, då går jag hämta. Jag går och hämta. Jag går och hämtar den stora glasen. Märket. Wow. Mysk brukar jag alltid ha. Mojito. På lite fruktigt mojito då. Lite blåbär och jordgubb. Skål på er underbara. Skål på er underbara. Skål. Skål. Vår bunnybus. Lite mer på här. Ja. Ja, någon gång måste vi bli fulla. Mm. Ja, men den var jättegod. Ni kan få mer socker i om du är glad. Ja, jag kan bara lite. Det blir bra. Det här var skitgott, Sandra. Tack. Ja, den är god. Men det är inte riktigt som när man inte har riktigt äkta mynta, du vet. Nej, det fanns ju inte i affären då. Så är det ju. Skål, vi tar vad vi har. Ja. Så nu skålar vi och har det gott. Och sen går vi ut och äter. Ja, nu sitter vi här i taxin på väg mot en restaurang. Det har regnat som tusan ute. Vad kan det ha regnat? Nej,
har ingen aning. 28 millimeter. Oj. Mellan tummen och pekfingret. Ja, det har regnat väldigt mycket på kort tid. Så det blött överallt och vi kände bara att nu vill vi inte gå ute på stan, utan nu tar vi taxi. Kolla, kolla. Vilken soppa ni får. Ha? Ja. Det ska bli väldigt intressant. Ska vi se då? Den var god. Ska vi se okej? Really good. Hoppas det smakar. Det smakar väldigt bra. Tack så mycket. Är ni nöjda? Ja. Väldigt fint. Jag fick en kyckling. Jag är så himla nöjd med den. Och ni tog kött. Skål på det. Sicken god restaurang. Så mysigt. Ha? Riktigt mysigt. Nu ska vi ta oss hemåt och bara njuta. Ska vi ta oss en liten tuting hemma? Nej. Nej, vi ska inte ta, nej. Du, jag ska ta oss en tuting. Nej. Åh, underbart att vara tillbaka till hotellet. Älskling, nu säger vi godnatt till alla. Mm. Godnatt, vi syns nästa, ja vi syns imorgon helt enkelt. Ha det gott allihopa. Ja, nu är det morgon, nu har vi gått ut här nu. Kan nog troligtvis bli lite massage. Vi har tur. Det ska vara bättre väder i eftermiddag kväll än vad det är nu. Det kommer nog komma lite regn under dagen. Det är bara gå in sen. Det är gött. Sista dagen nu då. Och ska ni ha massage samtidigt i samma rum? Varför? På samma plats. Jaha. Ja, det är ju bara att gå till aboteket, ligga där och så går... Får jag ligga tillsammans med dig, Brits? Och bli masserad? Ja, jag får kolla dig så de inte... Så de inte gör massa konstiga grejer med dig. Så är du nervös? Jag är nervös. Ja. Så nu ska vi ha 4 stycken oljemassager här i en timme. Ha? Jag tänker att man ska stretcha rumphålet, tänker jag. Nej, jag kan inte vad fan inte göra. Jag har ju peppargrans nu. Jag frågar om jag nog ska vaxa dig. Kan vi tänka som man vill ha? Så. Nej, nu kör vi massage. Ja, vi syns på andra sidan då, tjejer. Ja. Hej då, Peter. Hej då, kom. Åh, oh, kolla här. Nu ska vi ha massage. Nu fick jag lite stånd, känner jag. Men Peter! Vad tyckte du, Peter? Underbart. Så många nerver hon tryckte på. Det var helt sjukt. Hörde du när jag skrek, eller? Jag hörde det hela tiden. Ja, hon tryckte ju på de där riktiga punkterna. Och jag höll på att dö. Och så bara, det är bra. Och så fortsätter hon bara. Jag somnade 3 gånger. Somna? Hur är det möjligt? Du, det var så jäkla gott. Vad tyckte ni om det? Var det var jag som skrek. Nej, men det var en bra te. Och det var jag. Oskar var ju med på att det är Karl. Thank you very much. Thank you. Nej, jag höll på att dö alltså. Sådana knuter hittade och tyckte hon stod och slet. Lite ojtasamma. Ni måste berätta sen hur igenom var, hur vi kommer ut. Ja, berätta nu då, hur var det? Gick de på er? Det var det första. Jag var Anna, går hon på dig? Hon klappade ut på mig och satte sig upp i backen på mig. Det var ju bara mycket till våra byggar. Och deras andra... Jag har inte
Soft! Jag skrek ju, så frågade hon, är det okej? Okay? Ja, det är jättebra, säger jag. Och då fattade hon ju att hon skulle göra ännu hårdare. Och jag... Du skrek. Vart ska vi? Nej, men du, nu tycker jag att vi tar en ja, det tycker jag. Nu letar vi upp någonstans och käka. Så har de värme. Var det varmt? Jag älskar ju rumpvärme. Jag måste inte. Och där borta håller de på och grillar en hel gris. Ja, det är nog till kvällen, tror jag. Det är alltså en hel gris de kör där i grillen. Alltså, jag tycker att det var så skönt. Nu sitter jag här och ryser och värmar. Och det är som specialitet. Jaha. Grilled piglet with mustard. Ja. Cucumber and bread. Skål på det. Skål tjejer. Så jäkla gott. Skål. Det var gott. Ja, nu har vi gått ifrån restaurangen ut emot något litet torg här i Prag. Du är glad att du inte har högklackat älskling, va? Det är ju kullersten överallt. Det är någon som röker cigarr, känner jag. Kolla här. Det här tycker jag är helt fantastiskt när alla går här och bara käkar lite, dricker lite öl och har det lite gott här på torget. Ska liksom få en öl och en brödskiva? Ja, en öl och en brödskiva är ju helt fantastiskt egentligen. Och så går man bara vidare i livet sen. Med lite marknader och... Nej, nej! Säg inte att du gillar de jävlarna, vad säger du där? Han har tittat på mig direkt. Nej, nej! Så, nej. Ja just det, ni åt ju sån här choklad, nej? Vill ni ha det? Ta det. Syna. Nu är vi på Sex Machines Museum. Här ska vi gå in och se vad vi hittar. Åh. Han var cool. Är det för att mäta om man är på eller av? Nu tar du fram den. Peter, ska du sätta dig?
Han är wild. Oh, jag har sett det. Sätt dig. Jag kommer få fruit. Ja, sätt dig, sätt dig. Same shit. Vad är det? Är det ett porrmuseum? Sexleksaksmuseum. Okej. Okay. Lite spännande. Nu är vi återigen på ett ytterligare torg eller en gata. Och finns lite stånd här. Ha? Helt underbart. Nästan vill jag sätta oss där vi satt första kvällen. Ja. För där hade de god mat. Ska vi gå dit? Ja, de hade en... För att lita på det. Ja. Ska vi gå dit då? Ja, jag tycker det. Ja. Ja, nu har vi gått i någon timma. Bara tittat på lite stånd och lite olika saker. Det finns ju rätt mycket vackert här i Prag. Men nu ska vi faktiskt gå tillbaka till ett ställe som vi var, om det finns plats, som vi var första kvällen. Ja, Kakao heter det, nere som ligger här. Där var det vi åt på kvällen. Där var det vi tog fördrinkar. Så vi vill se om det finns plats. Hoppas det i alla fall. Det kunde vara gött, det var bra drinkar, bra öl, allting var fantastiskt. Ja. Det är helt otroligt, här satt vi ju första kvällen, samma bord tror jag till och med nästan. Föregår. Ja. Oh. Så, varsågod Peter. Får du sitta? Oj, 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 oj. Så, ska vi ta in varsin öl? Nu ska du ha något speciellt. At 7 o'clock, 4 persons. Peter bokar en båt här nu som vi ska äta på ikväll. Okay, you are full? Nej. So 8:45, it's... What? Oj, det är så långt! Okay. My name is Peter. Peter Parker. Peter Parker. Peter. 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 Gick det bra? Ja, om vi går därifrån klockan 9. Ja, men det gör vi ju. Det blir bra. Ja, nu dricker vi pilsner och har det gött. Ja. Mm. Vad är det goda? Men vad är ölen nu då? Vad är ölen? Ja, det är möjligt. Har de glömt av oss? Vi måste ha öl. Vad var jäger? Peter, tre utet. Ska vi? Visst, vi kunde sagt att vi tar dem. Skål. Ja. Det gjorde inte ont. Sjukt. Alla ska in i den här billigaffären. Billaaffären. Vi var ju mitt emot hotellet, så fanns det en billigaffär. Ett vanligt jävla köpcenter, mat. Men här går alltså folk in och ut hela tiden. Och det är ju stängt, men folk ska bara dit. Jag vet inte hur många som ska in i den här affären. Nu kommer nästa här, nu ska vi se. Nu kommer de här. The mission is on. Nej, de stannar. Jo, de fortsätter. Nu ska vi se. Nu kommer de. Åh, nej. Nej. Ja. Two beers and two strawberry. Raspberry. Raspberry drinks. Yep. Yep. Nu kommer det. Raspberry.
Strawberry kaj proszka? Yes. Fick vi strawberry nu? Det är en jävla risk roulette. Nu tar vi nästa gång. Thank you. Vi tar det här spelet nästa gång också. Nej, det fick vi inte. Vi tar det. Jävla skitglas. Kan undra vad det vi får för frukt nu? Banan eller något? Så blir det en kaffe. Ja, det är sjukt. Vi har alltså suttit här nu och beställt in drinkar. Först, vi ville ha, vad var det, hallon va? Och sen fick vi ju blåbär. Ja, men jag bara förklarar för tittarna. Så fick vi blåbär första gången. Då sa vi, snälla och nästa gång ni inte har ingredienserna. Och då beställde vi in raspberry igen och fick jordgubb. Oh, ah. Och nu har vi beställt in raspberry en gång till för tredje gången. Nu ska vi se vad det vi får för ingredienser denna gången. Det blir spännande, tycker jag. Ja, det ska bli spännande. Fortsättning följer. Om jag får välja på jordgubb och blåbär så hoppas jag att det blir... Åh. Oh. Alltså, det är jordgubb. Ska vi säga det nu då? Is this raspberry? Strawberry. This is the third time we have ordered raspberry. But we don't have raspberry. Okay. You know, it's in your menu. Yeah, but now, today, we don't have raspberries. So it's not available. You know, sorry. Men vi har en fråga för vad vi vill ha istället. Ja, men vad, är ni ändå nöjda med att ni fick jordgubb? Nej, men vet du vad vi har? Ja. Vi beställer en gång till, så tar vi hallon igen. Eller ta blåbär den en gång, kanske ni får jordgubb. Du var avboken kanske. Då får ni ha en beef med henne. Men vad sa du? We don't have any raspberry on the day. Du menar, om vi sitter här till kvällen så kanske det kommer raspberry. Jäger är inte dumt, va? Det är gott. Min är redan slut. Eller en liten is, kan du surfa i det lite senare. Är vi nöjda? Vi är nöjda ändå. Ja, fast nu har ju vi precis fått en drink. Jo, men jag säger, vi är nöjda med dagen alltså. Verkligen. Ha? Herregud, det hade kunnat ösregna hela dagen. Ja. Men det här var ju bonus. Fast jag är lite hallonsugen. Ja, det var en dag vi inte hade. Men hur bra började inte detta då? Med thaimassage och... Ja. Ah. Och så inte något regnvatten, något regn så var utlovat. Nej, jag är ju jättenöjd. Grävmaskinisten talar ingen regnvatten. Dagvatten avlopp har vi inte. Jag är också jättenöjd. Så vi, ni får hänga kvar så syns vi vid nästa klipp helt enkelt. Ja du Peter, nu är vi nöjda här. Du, vad gör vi nu? Går tillbaka till hotellet? Nu drar vi hem, tar en handtralla och sen är vi ute på italiensk restaurang. Ja, helt underbart. Så mot hotellet helt enkelt? Restaurang Maritim ska vi på. Ooh. Var det en båt? Ja, en båtrestaurang. Fantastiskt. Vad gör ni? Wow. Så. Till maten. Till maten. Till maten. Vad gör du nu? Sluta, säg till dig nu Roxandra. Men jag trivs med min. Kan du inte fixa till dig lite? Ja, jag ser bra ut. Det är lite solen till och med på fjällen. Det går inte. Jo, det går. Om jag blåser lite så kommer det lägga sig igen. Ja, du går och drar i det som en jävla kattmamma. Nu är det sista kvällen vi har tillsammans. Anna har precis försökt att få ihop min frisyr här med deo. Det gick ju så där. Nu har han bra, men nu sabbar ju. Ja, men vadå sabba? Kan du lyssna på Peter och missar du inte kan lyssna på mig. Du ser ut som en slickad tweedkavaj när du liksom håller på och lägger åt sidan.
Det enda sättet för att jag ska dölja allting. Jag ska säga helt ärligt, Karl, när vi träffades så tittade vi på den här Warriors, kom då där? Ja. Och så såg jag Frank Grillo där med den här snygga brillen och du var lite lik hans, tänkte jag, helvete vad snygg han har varit. Och så tvingade jag ju dig, ja. Klippte Sanna dig i det. Tuppkam, ja. Ja, det var typ så tuppkam. Jävla snyggt när du hade den här frisyren och du bara, så nej, lite nej, du. Nej, så här kan ju inte se ut. Så blev du generad för att du själv tyckte att du var så snygg. Så du tog bort den. Och nu då? Det är nog du tar bort. Nu är Louise i en kall tuppkam. Jag ska inte ha någon tucka. Nu är vi här nere vid Marina. Det är alltså en båt som står här nere som vi ska beträda. Om vi tittar här. Ska ni se? Det är alltså en båt som är ända in till. Supermysigt. Supermysigt. Så vi bara ner på vårt bord och njuta. Vad säger du Peter? Är det klart? Står de kvar? Ja, de kommer strax. Det går nästan inte att ta in på detta. Nej, det är mysigt. Ha. Hör du? Och så Celine Dion. Jävlar, det är nästan som vi ska kyssas i slutet här. Ja. Tänk när vi är här i Prag och bara njuter underbara Tjeckien. Och det här, till, alltså det här äventyret som vi har med Peter och Sandra. Men titta här. Här var vi ändå uppe i det här slottet. Högt upp. Och bara njöt och titta över staden, hur det vackert det ser ut. Goda vänner. Tack. Vi ses imorgon. Gör vi. Mm. Sov så gott. Mm. Tack. Sov så gott. Underbara. Tack för att du är du och ingen annan. Vi syns imorgon bitti. Godnatt. Ciao. Åh, oh, helt underbart. Vi kommer tillbaka. Nu är vi helt nöjda. Vad säger Anna? De är rena. Nej. Men vad säger vi? Tack snälla för att ni har tittat. Vi syns imorgon. Gilla och dela. Och är ni inte den prenumeranten så... Blir det. Tja. Ja, nu sitter vi här. Sista frukosten. Är ni nöjda tjejer? Har det varit gött? Väldigt nöjda. Ja. Nej. Nej. Det är dock lite... Snurrigt? Ja. Ja, vi är sletna. Sitter och ser över de nedre regionerna.
Vi är lite småslitna, det måste vi hålla med om. Men nu åker vi hem till våra familjer. Vi gick ålen där sista kvällen. Jag inte riktigt om vi tyckte att det var en bra plan att avsluta bara en jävla kör rätt in i kaket. Och så upp till det var nog skitsamt. Ja, när du var det bara fyra öl till. Och alla bara, nej! We are through the first checkpoint. Ja, just det. Nästa checkpoint, säkerhetskontrollen. Är nu vi kommer till punkten, kommer vi igenom eller inte? Det är väldigt god tid. Det är, vad sa ni? 2 timmar och 20 minuter kvar. Jävlar med svensk. Ja, verkligen. Nej, men ska vi ta en liten öl, Peter? Ja, ska vi göra. Ska vi stänga det? En tuting? En robot? Jag tycker de är obehagliga. Selfzone. Skulle du klicka där på eller? Ska du gå fram och ställa det då, Peter? Ska du ha betalt? Ska du ha betalt? Hälsa då. Nej. Han petar lite försiktigt. I vilken awkward moment. Det är lite stelt, lite kyligt mellan er. Ja. Träffades igår. Ja, ska vi... Ja. Vi går vidare. Det är ju söndag liksom när ni kommer hem. Inte... Ja, men vi dricker inte när vi kommer hem. Nej. Nej. Inte en enda öl. Nej. Skål. Smakar inte räpes? Nej, det var en bra detta. Det måste vara nyttigt. Det måste vara nyttigt. Går vi mot gaten. Nu är vi snart hemma. Och vi längtar verkligen efter våra barn. Ha? Imorgon kommer de. Hela klungan, va? Kevin kommer idag. Nu är vi nöjda. Nu vill du bara hem och njuta. Och kanske redigera en YouTube-video eller så. Kommer du ju? Hej, gå och sitta bra. Bra. Ja. Hej, vem är fina? Min luft är det. Har det varit bra? Mm. Ja. Ja, tack så mycket, Peter. Tack så mycket, tusen tack. Ja. Höjda resa.
Ja, det har varit supertrevligt. Tack. Tack. Tack så mycket. Tack för det här. Det var riktigt, riktigt trevligt. Ja. Ta hand om er nu då. Vi syns nästa resa. Ja. Åh, vi är tillbaka hemma i våran underbara länghem. Det har verkligen börjat växa överallt. Det kan vi verkligen se. Hallå grabbar. Hur mår ni? Hur mår ni killar? Snowy Billy. Vi ser att det är lite gyttigt här. Det har regnade ju på häromdagen så in i bomben. Men våran dränering, den är torr. Hur mår ni killar? Hej Billy boy. Hej Snowy. Hej. Ja. Hur mår ni killar? Ja, ni har lite gräs eller hö kvar. Ja. Jag såg att det var en bräda där borta som hade fallit ner som vi får titta på. Men nu börjar det faktiskt börja växa här. Nu kommer gräset. Så jäkla skönt. Ja, det var allt ifrån den här lilla Pragresan. Vi syns nästa video. Och gilla gärna det ni ser. Och dela med era vänner och bekanta. Och är ni inte redan prenumeranter, så blir det. Ha det gott. Ha då.